Men så där, nu har vi då lite käk in the base. Jag skulle kunna få jaga med dem, men jag tänker vi pengar väl lite grann. Ja, jag måste bara ta något att äta. Ja. Finns i kylen och kom direkt ner, rakt fram i trappen. Då får du stänga efter det. Jag stänger inte allt. Nej, du behöver inte stänga. Jag stänger de tre kanske yttersta. Stänga de yttersta dörrarna. Ska vi se, vilket jävla håll ska jag då? Väst. Nordväst kanske. Nej, fan, det blir nordväst. Får du nästan se flygplanet snart? Ja. I see the plane. Om jag inte släpper den. Här ska jag droppa den i luften. Nice. Jag kan inte se. I see it on the sky. Fallskärm och röd rök. Känns som man kommer att springa rakt in och bli dödad direkt. Nu ser jag veckan där. Här skulle någon bara kunna komma och springa. Jag är lite sugen att springa lite och plocka. Ja, det är jättenära. Det är mest bygggrejer, men det är nog så. Ja, men jag smyger dit. Charcoal, concrete mix. Charcoal, spränggrejer. Cold lock. Jag ska nog skynda mig därifrån. Mycket gammal lugn, lite sulfur. Ja. Och en till sulfur. Han zombiesarna är ju som på helt fel ställe. Jo. Nu tänker jag att jag ska lägga mig i en buske. Fan, alla ligger ju som... Vi kan ju inte ligga på samma ställe. Nej. Jag vill ha en gran. Jag vill inte ligga på... Oh, spela det här! Spela det här! Spela det här! Där! Stort jävlar! Ja, du hörde kanske hon sköt. Kan du ta ut den? Spela det! Det är Mako. Där är han. Vänta. Spring mot dig. Spring mot dig. Nej, jag är död. Satan! Han är död. Han är också död. Vad fan? Jag spånar om. Han springer där. Nej, jo, någon skjuter mig. En till spelare. Jag är knockad. Jag tror han är död. Ja, jag är död. Jag blev bara sådär. Kom igen. Där då springer han. Var du ute i skogen ute och maten? Ja, alltså. Ja, du var ju nere på skogsbrynet. Jo. Fan, är du redan här? Oh no. Ja. Men vad fan? Jag spånar in i ett hus. Alltså, där man inte ska kunna spåna in. Lönnstedt, kolla admin. Admin. Ja. Jag tycker inte han har den raka vägen tillbaka. Problemet är att jag kan ju inte döda mig själv heller på något jävla sätt. Jag har ju ingenting att döda mig med. Jag är ju fast här. Det går inte bara att logga ut och logga in. Ställ den här någon vägg. Ja, du stod ju på mig när vi sköt på första. Nej, gjorde det? Så jag tänker springa ifrån dem. Så kommer de ju att passera er. Och sen dog jag ju bara. Nej, helvete. Dog du fyra eller efter mig, Patrik? Alltså så jävla töntigt. Jag ska gå in på... Var kör man en jävla ticket? I'm f***ing stuck in the house. Jaha, vad gör man sen då? And now... we wait. Det var så du... Tried it. Inom 50 meter ifrån.
Jag vet. Nej, jag är knockad. Jag är död. Där dog det. Den andra satt alltså vänta i en gran. Det var han skjut första. Jag är bakom för det nu, där tvn är. Mm. Kan du, typ i den väggen. Kan du se mig någonting? But you see that sucker over there? Zero. Ja, jag ser det. Oj. Slår i den väggen. Oj, det var ju dumt. Då börjar vi blöja för fan. Det var bra. Ja, det var ju dumt. Det är ju verkligt. Jag gillar min gear. Oj, här är det till nu. Fan, jag får ju inte vara med. Kan inte bara komma och göra någonting. Jävla admin jävlar. Oh, det vet han. Här kommer en new spawn. Hello! Hello my friend. Don't be afraid. Where are you going? Hello. I'm in the television. Oh, now come on, I bet they're not so bad. What the hell? Oh my god! Hello? I'm in the TV. Where are you going? Please don't leave me. Where are you going? Ooh, dead motherfucker. Nice. Va? Här såg jag då. Just for the fun of it. Åh, oh, nej. Kom du ut? Nej, men jag kan skicka en bild. Kan han få se att jag ligger lite pyr till. Nej. Nej. Okay. Jag står och slår så jag blöder händerna men vad fan. Jag orkar inte springa. Hello. Sista gången jag springer med. Ja, han satt precis på din kropp och låta. Jag kommer smöget. Han såg yes. Det bara. Jag har en kniv. Okej, okay, yeah, I just spawned so I won't harm you, yeah? Tack för den. Ja. Yeah. Ja, jag får väl slå då tills jag blöder ihjäl. Tydligen så verkar mina sår ha läkt. När jag tabbar ur. Ja, oh, nu skriver han Bens. Kan du hjälpa mig? Nu skriver han Petter. Chilla, du kommer få hjälp. This is good, man. This is a good day. I know it's gonna be a good day. What are you claiming? Ja, det var ju 10 minuter sedan när vi har sprungit. Nej, det är fan mer. Det är 20 minuter sedan. Chilla, du kommer få hjälp, va? Ja. Det ska jag säga, fint. Jag har bara väntat 25 minuter och de jag spelar med har dött och jag förlorar all vår grejer. Jävla fuck! Ja, nu. Då har de bara spåna ut med. Måste ju hitta någon jävla kniv så jag kan dräpa mig själv eller någonting. Zombierna får väl döda mig då. Kom. Du är fan fulla livet. Kommer att bannad. Ja, jag dog ju inte av det där. Nej. Jag fick bara gräs i ögonen. Batteri åt ansikt. Kan jag ta med oss ut. Kan jag få det nu då? Jag tog ju inte av det här. Nu vaknar han igen. Var får zombiesarna då? Vad fan är jag på med skor för? Det ska jag inte ha. Byxor ska jag inte heller ha. För fan, odödlig. Mormor, hjälp mig!
Men gruvlag dör ändå nere. Ja, nu är det dead. Tumba 300 år. Jävlar, kasta honom. Laga den. Ja, inte lugn, jag ska se. Ja, här har jag en speciell maskin man kan... Ja, just, men lägg ner den där, stäng där. Ja, alltså, men in i nyckel och puff. Jag är borta.